tiden så ska du ställa dig frågan, kan jag göra det här och länga halsen 5 cm till? Rätt. Bra. Alltid ställa frågan, kan jag länga händerna 5 cm? Nästan i varje steg. Kan jag länga? Kan jag länga? Rätt. Kan jag släppa? Jättebra. Kan jag länga? Kan jag länga? Rätt. Jättebra med skänklarna där. Bra. Kan jag länga? Kan jag länga? Rätt. Kan jag länga? Kan jag länga? Rätt. Bra. Och här så skrittar du rakt fram och får lång hals. Förstår du varför jag säger kan du länga? Ja, bara för att jag ska länga. Ja, men. Utan det är det att du fastnar. Så det är ju så här, när man rider ett sånt här så är det så här att man måste ta. Men du måste, så det får man. Det är inte det så att du ska rida omkring med lång tygel. Men eftersom man hela tiden måste korrigera lite med tyglarna så måste man också hela tiden länga. Så att det är inte det så att du får inte dra. Men var gång du har dragit det minsta så måste du ge det tillbaka till hästen. Så det är omöjligt att ta sig igenom det här utan att ta. Men var gång du har tagit släpp. Du lånar tyglen från hästen. Man måste alltid få tillbaka den. Rätt. Rätt. Bra. Jättefin ytterskänkel. Kan jag länga? Ja, rätt. Kan jag länga? Bra längning där. Rätt. Jättebra. Kan jag länga? Rätt. När du släpper sen så gör du det så att du är i riktning mot presenningen och går ni dit och käkar. Fortsätt runt här, helt runt, så du kommer mot presenningen. Ja. Och så länger du han så att han kommer till gräsätarstadiet. Ja, halt, där är äpple. Han fick ju inte testa det igår. Bra. Ja, titta. Han fick väl inte göra detta. Så gå ur det. Han får gärna ha huvudet kvar där utan du ska bara driva fast han i lång hals. Och gå fram. Rätt. Bra. Duktig.